Ja, vi sitter här på museet och blickar ut över luftvärnsregementet LV6 i Halmstad och deras vackra kaserner från tidigt 1900-tal. Det här är Caroline Mårtensson. Hon är tidigare museichef på Garnisons- och luftvärnsmuseet i Halmstad. Hon berättar om vad som hände med Pete Peterson efter den dramatiska nödlandningen. Pete kom ju hit som amerikansk pilot. Och det var så att Pete och hans kompisar, de hamnade här i Halmstad för att hjälpa till att reparera några flygplan som stod här. Och då fick de höra talas om att det var dans ute i Tylehus. Och det är många som har hört talas om hotellet i Tylösand idag. Det är ju Per Gessle som äger det. Per Rosa Gessle. Och det var ju ett vackert strandhotell redan på den tiden. Och när de kom till den här dansen så var det alltså där som Pete träffade sin Kerstin. Så det är väldigt romantiskt. Värmen har äntligen kommit till Halmstad. Typiskt att Kerstin Karlov måste sitta inne hela dagarna. Hon jobbar som sekreterare på Olssons trikåfabrik mitt i Halmstad centrum. På radion säger man att tyskarna har besegrats i Normandie på Frankrikes kust. Kerstin skruvar upp volymen och öppnar ett fönster ut mot gatan. Ikväll är hon i alla fall ledig och ska med sina vänner till strandhotellet Tylehus för att dansa. Det skvallras om att de där unga killarna som står och hänger vid baren är amerikanska soldater. De är i Halmstad för att reparera ett bombplan som står på stadens flygfält. Kerstin möter en av de unga männens blick. Han är stilig. Och nu kommer han hitåt. Han presenterar sig som Edwin Reinhold, Pete Peterson. Och de dansar hela kvällen. Kerstin och Pete blir förälskade. Och knappt ett år senare, den 9 juni 1945, ringer kyrkklockorna till bröllop. Samma klockor som ringt in freden en månad tidigare. Trots att kriget tagit slut så är det svårt att få tag på vissa varor i Sverige. Till exempel tyg, fint nog till en brudklänning. Så där framme vid altaret står Kerstin i sin brudklänning, uppsydd i tyget från hennes nyblivna makes fallskärm. Sverige hade förklarat sig neutralt i andra världskriget, men påverkades självklart av kriget på olika sätt. Till exempel genom att handelsvägar blockerades och det blev brist på vissa varor. Bristen i sin tur tvingade fram kreativitet hos människor. Som har Kerstin och Pete, som var uppfinningsrika och lät sig en brudklänning av en fallskärm. Jag fick höra talas om en dokumentärfilm som skulle visas i Falkenberg som den halländska historikern Jan Olof Nilsson hade gjort. Och den hette När amerikanerna kom till byn. Och när jag såg den så berättade då Kerstin om sin brudklänning som hon hade gift sig i med fallskärmstyg under andra världskriget. Och jag blev då väldigt intresserad av att få visa den här på museet, så att jag tog kontakt med Jan-Olof Nilsson som satte mig i kontakt med familjen, Kerstins familj i USA, i Idaho. Och så ställde jag en förfrågan om vi fick lov att låna den till en utställning, och det fick vi. Jag hade ju mejlkontakt med Kerstins barn, hennes döttrar i USA, och frågade om vi kunde få låna hit klänningen, och självklart sa de. Och sen så gick den familjen och firade jul och jag hörde inte ett ljud ifrån dem. Jag blev mer och mer nervös och tänkte, när kommer den här klänningen? Sen en vacker dag så knackade det på dörren här på museet. Och då stod det en budkille här med ett litet paket. Och jag tänkte, jag har inte beställt någonting. Men paketet var ifrån USA. Jag tänkte, det här kan inte stämma. Ett litet platt paket som inte vägde någonting. Men så öppnade jag det. Och jojomän, där i ligger det en hel brudklänning med tillhörande handskar, jättefint. Och
Det är ju verkligen det här fallskärmstyget som är så finurligt att när man viker ihop det så väger det ingenting och det blir hur platt som helst. Så att ett jättelitet paket rymde en stor brudklänning. Nej, jag tycker ju att det är en typiskt vacker 40-talsklänning. Ja. En riktigt fin klassisk vintageklänning från 40-talet med ett snävt liv, en vidlång vacker kjol med en nätt volang på och så är det tygklädda knappar på magen hela vägen upp. Och så har den en V-front med lite extra veckoplicering och sen så har den då de här jättefina puffärmarna som går i flera veck. Så att den är nog relativt tidstypisk. Vi gjorde ett textilprov på den här och det visar sig att det är slitstarkt nylon. Och nylon var ju ett nytt material vid den här tiden. Så det var ju alltså toppmodernt tyg kan man konstatera för tiden. Jag tror nylonet lanserades 1938 och det är väl de åren också man diskuterar att nylonstrumpan lanserades. Sen att det här tyget egentligen inte var avsett för att sy kläder i, det tänker man ju inte alls på när man ser den här brudklänningen, för att det ser ju ut som äkta sidan. Normalt sett när man syr en klänning så kanske man har metervara på ett tyg, men eftersom det här var en fallskärm så var ju den redan sydd i en väldigt bullig rund form, om man tänker sig hur en fallskärm ser ut när den är utvecklad. Det innebär ju att det här är ju inte platta tygstycken i stora sjok. Och det har också gjort att sömmerskan har fått ta hänsyn till det. Så om man tittar lite här, om du tittar närmare ner här på längden av klänningen, så ser du här nere att det är lite sömmar som går som i en triangel. Och då ser man att där har de alltså lappat ihop för att få längden att räcka till hela den här vidden då på klänningen. Efter bröllopet flyttade Kerstin och Pete till Malmö för att Pete skulle arbeta på Bulltofta flygfält. Men när det amerikanska arméflygvapnet avvecklade sin verksamhet där blev det dags för Pete att återvända till Amerika. Och Kerstin ska följa med. Hon har packat sina resväskor för den stora flytten över Atlanten. Som amerikansk pilot flyger Pete hem medan Kerstin får ta en båt, ensam. Hennes resa går från Norge med ett avdankat fartyg som används av tyska trupper under ockupationen av landet. Och det går långsamt. Även om kriget är över finns det fortfarande minor i havet som fartyget tvingas kryssa fram emellan. Resan till New York tar 9 dagar. Men den slutar inte där. Genom Pits arbete flyttar paret till England och sedan till Sverige igen innan de slår sig ner i Boise, Idaho i USA. Där får de 3 barn och lever tillsammans resten av livet. Och brudklänningen, den läggs i en liten låda, inte större än en pizzakartong, och glöms bort på vinden. Du har lyssnat på den andra delen av I krig och kärlek. Vill du höra hur berättelsen fortsätter? Då hittar du del 3 på samma plattform som du hittade del 1 och 2. Tack för att du har lyssnat.